Four. Sure. Starten har gått och snabbuta nummer 1, Conny Kullers. Den går till ledningen. På utsidan blir det nummer 3, Åse. Sen är det som tredje nummer 4, Sebbe Hegerom. Där följer Säkula. Som 3, Åse övertar ledningen i första kurvan utav nummer 1, Conny Kullers. Och vi hittar sen som femte häst, nummer 5, Tareld. Den följer nummer 7, Moeblixten. Täten på väg fram till första 5, 3, Åse leder. Kommer 8, Modbrun i ett andra spår. Åse kommer till första 5 på 32-0. Och det är alltjämt nummer 3, Åse, som leder för nummer 1, Conny Kullers. Där är sen nummer 4, Seb Heger då, som är på utsidan, har nummer 8, Modbrun. Sen följer Solörsteg nummer 9, andra utvändigt. Sen hittar vi häst nummer 12, Snygg, som tredje häst i andra spår. Det är fortfarande nummer 3, Åse. Den är på väg fram till 1000 meter. Började 500 på 32. Har skärpt tempot till 29,2 1000 meter för nummer 3, Åse. Här kommer nummer 9, Solörsteg. Andra hästen nummer 8, Modbrun. I Solörsteg kommer i tredje spår. Vi har med också den nummer 12, Snygg. In med det 1, Conny Kullers. Sedan har vi häst nummer 11, Trippa Undan. Fram på utsidan av Åse nu nummer 9, Solörsteg. 9, Solörsteg, favoriterna står inom 50 för 10 och tar över nu när vi är på bort till långsidan. Och 600 kvar till mål alldeles strax. Nummer 9, Solörsteg i täten. 3, Åse. Har släppt även nästan utvändigt 8, Modbrun förbi sig. Och här är också då nummer 12, Snygg, och 11, trippa undan. Sen är det häst nummer 7. Moeblixten. Gott gående i sista svängen. 350 meter kvar till mål. Häst nummer 9, Solörsteg, Kenneth Larsson. I stor ledning kommer alldeles strax att komma in på upploppet. Och då är det häst nummer 8, Modbrun, som är tagen. Det är också 12, Snygg, och även trippa undan häst nummer 11. De går ju fort om också, men kan ju inte bjuda nummer 9, Solörsteg, till bjuda någon strid. Utan 100 kvar, Solörsteg kommer att vinna. Vinner mycket enkelt. Just nu är det cirka 40 meter som skiljer han från de övriga. Vi ska väl reda ut det här. Kenneth, kom hit och ställ dig med mig så får vi visa upp oss. Så där. Och så får vi säga så här då. Anledningen till att du åkte hit, det var bara 10 000 att köra om, var det att du ville genom ett lopp? Ja, vi samlade poäng så vi kan vara med på HV nu då. Tack Ulf för det där, vi fick slut på batteri. Då hade du inte det, definitivt inte på Solörsteg. Det såg ut att vara krafter kvar, Kenneth. Nej, det fanns nog lite. Berätta om hästen då, är han lättkörd eller är han lite vass eller? Nej, han är lite het, men det gör inte. Nej. Jag tycker han är bra att köra och lätt att köra. Har du ett bra lopp nästa helg, sa du på Åby? Ja, jag vet ju inte. Det har ju inte varit någon anmälning än, men vi ska anmäla i alla fall dit. Och han har blivit pappa, hörde jag. Hur många föl har du kommit fram redan? Jag vet inte hur många, om det är 3 eller 4. Är han populär i Åbyn? Jätte. Och den där blodslingen som alla letar efter, hur? Ja, det är vanligt kom och betäcka. Och ni har fler instart på gården? Ja, vi har Jåkarelden och Briskeby Filip. Välkommen tillbaka tycker vi, och tack för uppvisningen. Ja, tack.